Vad säger du? Stor? Ja, den fortsätter ju ganska långt här. Ja, det gör den. Nej, klart och fint vatten. Sjömacken i Motala. Cornelia, den här ska jag om. Ja. Ja, exakt. Den är closed, stod det. Mm, stopp. Kesu. Kesu. Hallå. Kesu. Kesu. Hallå. Kesu.
såg inte vad det var för figurer på. Får se att damma. What are the flamingos? Jag filmar upp i taket. Bra. Där borta vid de röda husen står. Vi försöka få med vad det står att det kostar. Första färden. Rock.
Rock on. Det här är en ny skola.